Nåd och frid. Nu är vi snart halvvägs igenom Roland Janssons bok Kungariket och kungen. Och nu blir det mer och mer spännande ju längre in i boken vi kommer. Idag så ska vi fortsätta med meningen med livet. Guds ursprungliga plan, del 2. Meningen med livet kallar Roland kapitlet för. Och det handlar om historiens slutmål bland annat. Och Roland skriver, som vi såg i kapitel 4 så var Guds ursprungliga plan att hans avbilder, människorna, skulle kolonisera jorden och råda över den. I enlighet med hans vilja för att jorden skulle vara lik himlen. Eller bättre uttryckt, för att himlen skulle komma till jorden. Vi såg också att Gud skapade en perfekt miljö, Edens lustgård, för de första människorna. Människans ursprungliga rådande i Eden över djuren och naturen var prototypen för Guds styre på jorden, det som kallas Guds kungarike. Gud, himlens konung, regerade på jorden genom sina utsedda regenter, Adam och Eva. Eden gick, som vi vet, förlorat för människorna, men Guds planer och syften förändrades inte för det. Eden var nämligen inte tänkt att vara slutmålet, utan det var en prototyp. En prototyp av något är det första designade provexemplaret av produkten i fråga. Det första provexemplaret, prototypen, bygger man för att se hur det hela kommer att te sig ut. Och för att pröva om det man ritat och designat är praktiskt användbart. Det händer också att man inte gör prototypen i full skala, utan nöjer sig med en förminskad modell med samma egenskaper som den fullskaliga. Så var fallet med Edens lustgård. Eden var Guds kungarike i förminskad skala, en prototyp av den fullskaliga modellen. Guds målsättning var redan från början den fullskaliga modellen, redan innan han skapade mannen och kvinnan och planterade lustgården. Gud gör ingenting utan att ha ett syfte med det. Han visste exakt vad han ville komma innan han ens inledde de 6 skapelsedagarna. Gud hade ett mål som allting han gjorde var underordnat. Detta mål bör vi också känna till. Så att vi vet var vi är på väg. Känner man till målet så kan man ju inrätta sitt liv efter det och samarbeta med Guds vilja. Känner man inte till målet så kommer man förr eller senare att motarbeta Guds vilja. Känner då kristna till målet, frågar sig Roland. Ja, knappast om man får döma vad som försiggår i kyrkorna och på det sätt som många kristna lever sina liv. Vardagsliv. De flesta har nog väldigt dimmiga föreställningar om målet. Den vanligaste föreställningen är nog en evig tillvaro i himlen, där allt är frid och fröjd och fyllt av sång dagen lång. Ännu värre har de icke-troende. De har oftast inte den blekaste aning om målet och vart de är på väg. Följden blir att de lever meningslösa liv i förvirringens tecken. Sanningen är att ingen behöver sväva i ovisshet om slutmålet, för vi har ju Bibeln att tillgå. Till och med många icke-troende har den i sina hem. Visserligen står den där i bokhyllan och samlar damm, men den finns där. Bibeln är en fantastisk boksamling som är skriven av ett 40-tal olika författare under drygt 15 sekler. Trots att dessa författare kom från vilt skilda bakgrunder och levde vitt skilda tider, så utgör denna boksamlings 66 böcker en underbar enhet. Denna inneboende enhet visar oss med all tydlighet att det finns en skapande hand bakom den, nämligen den levande guden själv. Som enhet är Bibeln grundläggande en historiebok som visar hur människor har vandrat med Herren Gud i alla tider. Bibeln omspänner hela den mänskliga historien, från begynnelsen av tiden, så som vi känner till den, det vill säga växlingen mellan dag och natt. I Bibelns första
kapitlet 5 vers så skapar Gud dag och natt. Och det blev afton och det blev morgon. Det var den första dagen. Likaledes så finner vi i Bibelns sista kapitel 5 vers att någon natt ska inte finnas mer, vilket utgör slutet på tiden som vi känner till den. Icke-troende historiker ignorerar Bibeln som grundläggande källa och därmed kan de aldrig förstå historiens mening. För dem blir historien ett kretslopp av riken, folk, politiska och ekonomiska filosofier som ständigt uppkommer, växer till och sedan dör ut. De kan inte hitta någon mening eller mönster i det. Och det är klart att de inte kan. Om man vänder ryggen till skaparen så förstår man ju ingenting. Vem förutom skaparen känner till syftet med människorna och deras historia? Inser vi istället att Bibeln är den enda säkra historieboken som talar om de bakomliggande orsakerna så blir det hela rätt enkelt. Hur ska vi hitta Guds slutmål? Vart i Bibeln ska vi leta? I början, i mitten, i slutet? Ja, det var väl inte någon svår fråga. Vi ska naturligtvis läsa slutet. Om vi därför läser i Uppenbarelsebokens 2 sista kapitel så får vi klart för oss vart allt är på väg. Vi märker också att vi känner igen oss från Bibelns första 2 kapitel. För mycket påminner om Edens lustgård. Bland annat återupprättelsen av tillgången till livets träd och Guds personliga närvaro på jorden. I Uppenbarelseboken 21-22 får vi en lätt allegorisk skildring av Guds kungarike i full skala. Vi kan lägga märke till att 1. Gud själv har sin tron på jorden och bor hos människorna. Vers 22:3 och 21:3. En ny himmel och jord har skapats. Vers 21:1. Det finns inte några tempel, det vill säga ingen religion. Vers 21:22. Det finns inget mörker, bara ljus. Vers 21:23-25 och 22:5. Det finns inget orent, skändligt eller lögnaktigt där. Vers 21:27. Det finns frukter från livets träd att äta och vatten från källan med livets vatten att dricka. Vers 22:14 och 21:6. Det finns läkedom från bladen på livets träd. Vers 22:2. Ingen död finns längre. Vers 21:4. Ingen sorg, gråt eller plåga finns längre. Också det, vers 21:4. Lägg märke till då, skriver Roland, att allt detta sker på jorden. Vår slutdestination är inte himlen, utan vi är skapade för jorden. Istället ser vi att himlen har kommit till jorden. För Gud Fadern själv bor bland människorna och har gjort jorden till sitt högkvarter. Döden har upphört att existera och det finns inga sorger eller plågor längre. Allt detta är i sanning underbart. Frågan är dock, får alla människor tillgång till allt detta underbara? Nej, vi ser att det bara är till för en begränsad skara. De som får åtnjuta detta är de som segrar, vers 21:7 i Uppenbarelseboken. De som har sina namn skrivna i livets bok, vers 21:27. De som har tvättat sina kläder, vers 22:14. Eller som det uttrycks i andra manuskript, det som håller Guds bud. Denna begränsade men ändå talrika skara kallas för bruden, lammets hustru, och avbildas allegoriskt som en ädelstensmyckad stad som kallas det nya Jerusalem. Vad ska då det som har segrat, brudeskaran, göra i denna fullskaliga slutversion av Guds kungarike?
Jo, de ska regera som kungar i evigheternas evigheter. Vers 22:5. Detta är helt i linje med Guds ursprungliga syfte med människan. De ska råda på jorden. Första Mosebok 1:26. Och budskapet som Daniel fick att den högstes heliga ska ta emot kungariket och behålla det för evig tid. Ja, i evigheters evighet. Daniel 7:18. Vad detta att regera som kungar kommer att innebära i denna fullkomliga miljö, det får vi dock inte reda på. Det är en hemlighet som hör framtiden till. Men det verkar som det först då som det verkligt fantastiska börjar, och det har ingen ände. Wow, skriver Roland. Nu ska jag utifrån detta göra ett påpekande som du inte får missa betydelsen av. Allt som har skett innan Uppenbarelsebokens sista två kapitel, vilket är hela den mänskliga historien, har haft detta enda som mål. Allt som har hänt innan har varit till för denna skara, brudeskaran, som ska regera som kungar i evighet. Hela historien, i all dess brokighet, har utspelat för denna skara människor. Allt har varit till deras fördel. Allt har samverkat till det bästa för dem som älskar Gud och är kallade efter hans beslut, som det står i Romarbrevet 8:28. Det betyder att allt, inklusive prövningar, frestelser och förföljelser, har varit till brudeskarans fördel. Kungarikets befolkande. Varje produkt eller konstruktion som existerar har från början bara funnits i konstruktörens sinne, i hans tankar. Innan produkten fanns hade konstruktören redan gjort sig en bild av den färdiga produkten som han såg för sina inre ögon. Det som gäller för mänskliga konstruktörer gäller ännu i högre grad för konstruktörernas konstruktör, Gud Fadern själv. Gud hade historiens mål för ögonen redan i Adam och Evas dagar, och allt sedan dess har han verkat i historien för att nå detta mål. Han visste ju redan från början vilken miljö och vilka perfekta omständigheter han ville ha. Att på ett tidigt stadium skapa denna nya värld skulle inte ha inneburit något problem för honom. Men det var en oerhört viktig ingrediens som saknades, nämligen en befolkning. Därför är det med avsikten att befolka denna perfekta värld som han har verkat sedan dess. Det är inte konstigt att den beteckning som Jesus helst använde på Gud var Fadern. Guds längtan verkar alltid ha varit att ha en familj av sina avbilder, mängder av söner och döttrar som han har velat placera i bäst möjliga omgivningar. Med slutmålet i tankarna har han stegvis ingripit i historien för att i slutändan få ett helt folk av söner och döttrar. Eftersom han själv är himlens konung så blir detta folk automatiskt en kunglig familj som ska tränas i att råda för det kommande kungariket. Det är detta folk som sedan Jesu tid kallas ut från alla andra folk med hjälp av evangeliet. Eftersom detta är Guds allt överskuggande intresse, denna tidsålder, så är det av största vikt att det är rätt redskap, det vill säga rätt evangelium, som används. Vi måste helt enkelt använda samma evangelium som Jesus använde, nämligen evangeliet om kungariket. Annars kommer folk att gensvara på fel budskap och det ställer bara till problem senare. Eller kanske till och med blir så att de hamnar utanför kungariket. Vikten av att vara en segrare. Vi återvänder till Uppenbarelseboken, skriver Roland. Aposteln Johannes fick höra honom som satt på tronen säga: åt den som törstar ska jag ge att dricka fritt och för intet ur källan med livets vatten.
Den som segrar ska få detta i arv, och jag ska vara hans Gud, och han ska vara min son. Uppenbarelseboken 21:6-7. Ju mer vi närmar oss Bibelns slut, desto tydligare blir det hur viktigt det är att bli en segrare. Det är segrarna som kommer att få kungariket till arvedel. I detta faktum så hittar vi meningen med vårt nuvarande jordeliv. Som vi tidigare har antytt så är den värld vi lever i nu en testbana, där vi testas om vi är värdiga att upphöjas som Gud har planerat. Därför gäller det för oss att bli vad Jesus i Uppenbarelseboken kallar för segrare. I Uppenbarelsebokens andra och tredje kapitel sände Jesus via Johannes sina sju budskap till de sju församlingarna. Jesus avslutar varje budskap till de sju församlingarna med att ge enorma löften till den som segrar. Genom ordvalet så visar han att han inte förväntar sig att majoriteten av de kristna i församlingarna ska segra. Han sägs gå omkring bland de sju ljusstakarna av guld, Uppenbarelseboken 2:1, som representerar de sju församlingarna. 1:20. Det verkar han göra för att noggrant pröva kvaliteten hos de troende. Därför säger han till dem: jag känner dina gärningar. Vers 2:2 och 2:19, 3:1, 8:15. Och till alla utom två ger han skarpa befallningar att de ska omvända sig. Men den, det få som segrar, får den mest enastående löften. Eller vad sägs om följande? 1. Den som segrar ska få äta av livets träd som står i Guds paradis. Alltså det som gick förlorat i tidernas begynnelse. Vers 2:7. Den som segrar ska inte skadas av den andra döden. Den brinnande sjön, eldsjön. Se 26 och 14-15 och 2:11. Den som segrar ska få av det dolda mannat. Vers 2:17. Den som segrar ska få makt över folken och han ska styra dem med järnspira. 2:26-27. Den som segrar ska bli klädd i vita kläder och Jesus ska aldrig stryka hans namn ur livets bok. Utan han ska kännas vid hans namn inför sin fader och hans änglar. 3:5. Den som segrar ska Jesus göra till en pelare i sin Guds tempel. Och han, segraren, ska aldrig lämna det. På honom ska Jesus skriva sin Guds namn och namnet på sin Guds stad, den nya Jerusalem, som kommer ner från himlen. 3:12. Den som segrar ska få sitta hos Jesus på hans tron, liksom han själv har segrat och sitter hos sin fader på hans tron. Vers 3:21. Och när vi läser igenom dessa löften från Jesus så ser vi att, att det inte kan finnas något som går upp mot att bli en segrare. Ingenting har något värde jämfört med detta. Inget annat är egentligen eftersträvansvärt. Många har genom årtusendena grubblat över vad som kan vara meningen med detta jordeliv. Här har vi det, uttryckt på en väldigt enkelt men kraftfullt sätt. Meningen med livet är att bli en segrare. Då uppstår frågan, segrare över vad och på vilket sätt? Vi förstår ju att han inte talar om en idrottstävling utan något annat. Men betydligt allvarligare. Kriget med stort K. För att finna svaret på de frågorna måste vi återvända till den mänskliga historiens början. Alltså till inledningen av första Mosebok. Det är verkligen fascinerande vilken inneboende enhet de 66 böckerna i Bibeln uppvisar. De två första kapitlen hänger så tydligt ihop med de två sista. I de två första möter vi den perfekta tillvaron på jorden, som Gud ursprungligen skapade den.
Medan vi i de två sista kapitlen möter den perfekta tillvaron på jorden som Gud har återskapat den. Likaså för att komma till den så kallade pudens kärna ser vi att Bibelns tredje kapitel intimt hänger ihop med den tredje sista kapitlet. I det tredje kapitlet introduceras nämligen kriget med stort K. Det krig som pågår genom hela den mänskliga historien och avslutas i det tredje sista kapitlet i och med det stora slaget som leder till att djävulen kastas i sjön av eld och svavel. Uppenbarelseboken 20:9-10. Detta krig som är både osynligt och synligt handlar i grund och botten om människan och om vem hon vill tjäna. Den ena sidan älskar människan och vill ge henne liv i överflöd, medan den andra sidan hatar människan och vill stjäla, slakta och förgöra henne. Den mänskliga historien är själva slagfältet för denna episka strid. Vi har nu talat mycket om Guds kungarike, men nu är det dags att poängtera att det finns en motvikt som har hindrat Guds kungarike genom tidernas lopp. Det är vad vi kallar det stora upproret. Det stora upproret inleddes av den ursprungliga upprorsmakaren, nämligen Satan, eller djävulen, som är lögnens fader och en mördare från begynnelsen, som det står i Johannes 8:44. I första Moseboks tredje kapitel drar han igenom sina lögner med de första människorna i detta uppror, och sedan dess har vår planet lidit av det stora upprorets konsekvenser. Många invänder säkert mot detta och tycker att denna beskrivning ger ju Satan alldeles för mycket makt. Han är ju bara en skapad varelse och ingen jämbördig motståndare till Gud. Ja, det är en absolut korrekt invändning, men kom ihåg att Gud har gjort det möjligt för honom att kunna uppträda som en sådan i alla fall. Detta genom att han har lämnat rådandet på jorden till människorna och därmed genom sina egna ord begränsa sina möjligheter att handla på jorden. Var det då nödvändigt att ge Satan denna möjlighet? Ja, helt klart. Detta samverkar till det bästa för det som i slutändan ska ärva kungariket. Gud vet vad han gör. Bara att han är god, som det står i Markus 10:18. Och bara han vet vad som verkligen är gott. Härskarornas herre. Det är Guds ära att dölja en sak och kungars ära att utforska den. Ordspråksboken 25:2. Bibeln är som en veritabel skattkista. Bara en enda vers kan innehålla visionen för ditt liv eller ge dig läkedom för själen. Eller vara en nyckel till resten av skriften. Vi ska nu se närmare på en vers av den sista sorten, en nyckelvers i ordets rätta bemärkelse. Denna vers är första Mosebok 2:1. Vid första anblicken verkar den vara onödig, där den stod instucken mellan sjätte och sjunde dagen. Synbarligen utan sammanhang, men det som står före och det som står efter. Men om vi börjar vara konungsliga och utforska den, så får den en explosiv innebörd. Versen lyder: så fullbordades himlen och jorden med hela sin härskara. Vänta nu, läste du vad det stod? Förstod du vad det stod? Det stod att hela himlens och jordens härskara fullbordades. Alltså, med modernare ord, att himlen och jordens armé fullbordades. Och när var den fullbordad? Jo, när människorna var skapade. Det räckte alltså inte bara med en härskara, snedstreck armé, i himlen för att fullborda armén, utan det krävdes människor på jorden också.
Versens placering är inte någon slump. Detta var klimax på skapelsen och sedan vilade Gud på den sjunde dagen. För då hade han fullbordat sitt skapelseverk, som det står i första Mosebok 2:2. Förstår du innebörden? De sex skapelsedagarna var till för att skapa en armé. Himlen och jordens härskara. Det har vi aldrig lagt märke till. Ändå är det vid närmare eftertanke så grundläggande för att förstå innehållet i Bibeln. Frånsett de två första och de två sista kapitlen är Bibeln en dokumentation om Herrens krig. Kriget med stort K. Vi känner nog egentligen Gud väldigt ytligt. Många av oss har säkert hört talas om Guds så kallade förbundsnamn eller karaktärsnamn. Karismatisk kristna har gjort stor affär av att Guds namn Jehova i vår bibel skrivits som Herren. Ibland står tillsammans med en egenskap hos honom som man vill gärna se och ha del av. På ett ställe presenterar han sig som till exempel Herren din läkare. På ett annat som Herren vår rättfärdighet och så vidare. Dessa beteckningar finns bara på ett ställe var i Bibeln. Men de säger oss ändå mycket om Guds karaktär. Vad dessa karismatiker har missat är att Herren på 266 ställen i Bibeln är omnämnd som Herren Sebaot. Det vill säga härskarornas herre. Herren är framför allt de stridande styrkornas Gud. Det faktum är oerhört svårt för oss svenskar att ta till oss. Eftersom Sverige inte har varit i krig sedan 1814. Därför har vi invaggats i den föreställningen att fred till varje pris är det högsta goda. Denna inställning har fört de kristna församlingarna i Sverige till avgrundens brant. Man har helt enkelt bortsett från det dagliga osynliga kriget och levt som det vore fredstillstånd i andevärlden. Vad händer i ett krig om ena sidan strider för fullt men nästan andra lever som det vore fred? Vilken sida tror du kommer att vinna? Om vi betraktar Bibeln som helhet så är kriget med stort K bakgrund till stort sett varje bok. Vi ser dock en avgörande skillnad mellan det gamla och nya testamentet. Medan det i det gamla testamentet är det fysiska kriget som är i förgrunden, så vittnar det nya testamentet om det osynliga, andliga kriget, även om det också får fysiska konsekvenser. Exempel på det är dödandet, eller försök till dödande, av Jesus, apostlarna och det första troende. Den stora skillnaden mellan kriget i det gamla och i det nya testamentet är att på det gamla testamentets tid kunde man inte köra ut demonerna. Så därför var man tvungen att döda människor för att hindra demonerna att agera genom dem. I det nya testamentet körs demonerna ut genom evangeliet och den heliga andes kraft. Människor blir alltså fria från Satans välde istället för att bli dödade. Att besegra fienden. Det viktigaste i våra liv, sedan vi väl har kommit in under Jesus herravälde, är alltså att bli segrare. Vi vet nu att det finns ett krig som vi befinner oss mitt i, vare sig vi vill det eller inte. Men hur yttrar sig detta krig egentligen? Och hur segrar man? Nyckeln finns i det som Jesus sa till församlingen i Laodikea, nämligen: den som segrar ska få sitta hos mig på min tron, liksom jag själv har segrat och sitter hos min fader på hans tron. Uppenbarelseboken 3:12. Vi ser här att vi förväntas vinna samma seger som Jesus. Då måste vi undersöka hans seger. Vi kan lämpligen börja med att se på vad Jesus sade när han hade avslutat sitt sista tal till lärjungarna innan korsfästelsen. Jesus sade:
Detta har jag talat till er, för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var vid gott mod. Jag har övervunnit, alltså besegrat världen. Johannes 16:33. Jesus har redan segrat. Med hjälp av denna seger kan vi också segra. Vi ser också att han har besegrat världen. Det betyder att vi för att vinna samma seger som Jesus också måste besegra världen. Vad menas då med världen? Om världen är den fiende som måste besegras, så måste vi definitivt veta vad världen är för något. Låt oss först med skriftens hjälp slå fast att världen är vår fiende. Jakob, Jesu bror, skriver: ni trolösa, vet ni inte att vänskap med världen är fiendskap mot Gud? Den som vill vara världens vän blir Guds fiende. Jakobs brev 4:4. Denna vers visar att om vi vill kompromissa med världen, så står vi direkt bland Guds fiende. Världen är fiende till Gud och därför också till oss, och vi har Jesus som Herre. Orsaken till detta visar oss aposteln Johannes i Johannes 5:19. Vi vet att vi tillhör Gud och att hela världen är i den ondes våld. Den som står bakom världen är den onde, Satan själv. Jesus kallar honom också denna världens furste. Världen kan beskrivas som en mänsklighet i uppror mot Gud. Men världen är mer än det. Det grekiska ordet för världen, kosmos, har en innebörd av en harmonisk ordning. Världen fungerar efter en viss bestämd ordning. Den är i själva verket ett noggrant genomtänkt system för att kontrollera jorden. Djävulen är en skapad varelse och kan inte vara på mer än en plats samtidigt. Därför behöver han en metod för att permanenta sin kontroll och dominans över människorna, som inte kräver hans personliga närvaro. Denna metod är världssystemet. Det är system som är upporganiserat för att behärska mänskligheten och hålla den borta från Gud. Detta system har sin ursprung i händelserna efter syndafallet. När Kain efter mordet på Abel blev förvisad från Herrens närvaro och bosatte sig i landet Nod, så hade Satan naturligtvis möjlighet att påverka hans tankevärld och därigenom utnyttja hans delegerade rättighet till att råda. På så sätt kunde Satan få sin vilja och sina planer förverkligade på jorden. Kain och hans avkomlingar behövde ett projekt för att sysselsätta sig med, så att man slapp erfara tomheten utan Guds närvaro. Kain byggde därför upp den första staden, eller samhället, och uppkallade den efter sin son Hanok. Och då skriver Roland inom parentes: inte den Hanok som vandrade 300 år med Gud. Städer är till för att samla människor på en plats, vilket är tvärt emot av det grundläggande uppdrag som Gud har gett människorna, nämligen att uppfylla jorden. Och det uppdraget kan vi läsa i första Mosebok 1:28 och förnyat i första Mosebok 9:1. Samhället snedstreck staden är grunden för världssystemet. Eftersom det samlar ihop och knyter samman människor som lever i det stora upproret. Guds dom över världen kom på den tiden i och med den stora översvämningen på Noas tid. Men redan i första Mosebok 11 så är fienden igång med att återuppbygga världssystemet. Gud stoppade temporärt också detta vid Babels torn, men Satan hade ingen svårighet att med tiden hitta ambitiösa och upproriska människor som kunde utföra hans vilja på jorden. Allt eftersom seklerna och årtusendena har gått, så har generation efter generation av människor använt sina gudagivna talanger för att bygga upp världssystemet.
därtill inspirerade av fienden och hans medarbetande andar, demoner. Världen idag är en ytterst komplex och allomfattande företeelse som genom sina väl genomtänkt organisation invaggar människorna i en fatalt falsk trygghet att de klarar sig själva och att de inte behöver Gud. När vi talar om världen så tänker vi normalt sett på dess uppenbara synder, det vi kan kalla för dess svarta sida. Men det finns också en mycket större, skenbart vit sida som vi ofta inte reflekterar över. Världens huvudsakliga grundpelare är saker som politik, utbildning, vetenskap, handel, affärsverksamhet, litteratur, konst och musik. Bakom dessa till synes neutrala saker finns alltså en makt som vill behärska våra tankeliv och prioriteringar så att vårt fokus hamnar på det som inte tillhör Gud. Dessutom är Satans princip alltid att börja med någon som verkar oskyldigt så att man blir van vid det. Sedan utvecklas detta successivt för att bli mer och mer likt Satans egen natur. Vi måste komma ihåg att hans ambition angående människorna alltid är densamma, nämligen att stjäla, slakta och förgöra. Inom kristenheten talas det, även om det sker allt mer sällan, om himmel och helvete. Men det finns ett val som är mer dagsaktuellt, och det är valet mellan världen och Guds kungarike. Båda dessa är ordnade system med var sin herre. Och man kan inte tjäna Guds rike och världen, för det går inte att ha två herrar. Därför måste man välja sida. Eftersom vi vet att den som blir världens vän blir Guds fiende, som det står i Jakobs brev 4:4, så borde det valet vara enkelt att göra. Vi har sett tidigare att vi är kallade till att bli segrare och besegra världens inflytande i vårt liv. Jesus besegrade världen, som det står i Johannes 16:33, och det fanns ingenting i honom som tillhörde Satan, världens första. Johannes 14:30. Målet för oss är att också att inget i oss ska tillhöra honom. Tillhör vi kung Jesus så är vi tagna ut ur världen. För att hålla fast vid Guds ord, ser Johannes 17:6. Och därmed bli segrare över djävulens alla frestelser. Vi övervinner honom genom lammets blod och våra vittnesbörst ord, se Uppenbarelseboken 12:11. Och genom att hålla fast vid det som Gud har befallt. Detta är att bli en segrare. Scenen förbereds. Babels torn. Det finns många händelser i den mänskliga historien som har fått stora konsekvenser för framtiden. En av de mest ödesdigra inträffade i Babel för sisådär 4200 år sedan. Detta händelseförlopp hittar vi i första Moseboks 11 kapitel. När Gud genom Noa och hans familj började om med människosläktet efter översvämningen så upprepar han människornas uppdrag att föröka sig och uppfylla jorden i första Mosebok 9:1. Gud tänkte sig att de åtta människorna och deras avkomlingar skulle utbreda sig över jorden och kolonisera den i harmoni med hans vilja. Det hann dock inte födas allt för många människor innan människorna fick andra planer. Vi behöver knappast nämna vem det var som viskade dessa tankar i deras öron. Det gällde ju att få dem att fortsätta det stora upproret. Låt oss tänka oss in i situationen. Den generationens människor hade unika möjligheter att utföra stordåd och ställa sina liv i effektiv tjänst för Guds styre, kungariket. Visserligen gick inte den fysiska värld som de nu levde i att jämföra med den värld
som fanns före den stora översvämningen. Men de hade fortfarande mentala och fysiska förmågor som stod långt över de vi har idag. Dessutom levde de minst 4 gånger så länge som oss. Det var också alla nära släkt och så hade de något annat som vi totalt saknar. De hade ett gemensamt språk. Nåväl, idén som planterades in i deras sinnen var att tvärt emot Guds befallning samla sig på en plats och bygga en stad. Som vi har nämnt så är staden snedstreck samhället grundvalen för världssystemet. Jag går in med en kommentar här. Reflektera över World Economic Forum och deras 15 minuters staden. Vad tror du syftet är med det? Slutfundering. Och inte nog med det. De ville också skaffa sig en evig berömmelse genom att bygga ett torn med spetsen uppe i himlen. Första Mosebok 1:14. Förlåt, 11:4 ska det vara. Även om det inte sägs uttryckligen i Bibelns text, så var det nog här som Satan introducerade religionen som koncept. Religionens innersta väsen är ju att med egna gemensamma ansträngningar närma sig Gud eller gudar som man uppfattar vara avlägsna och svårmedgörliga. Man försöker billigt sett att klättra upp till Gud. Man söker Gud med gärningar alltså. Gud såg människornas upproriska företag och han visste om att deras förmåga att göra häpnadsväckande saker eftersom han själv hade skapat dem med denna förmåga. Han visste också om att företagets framgång hängde på deras enhet. Därför beslutade han sig för att slå denna enhet i spillror. Över en natt förändrades människans livssituation totalt och det på ett sätt som egentligen fick lika omfattande konsekvenser som den stora översvämningen. När människorna vaknade upp på morgonen så märkte de att de inte längre förstod varandra. Gud hade gett dem olika språk. Och när de inte förstod varandra så blev de förvirrade och kunde inte samarbeta. Följden var att de drog iväg åt olika håll, vilket gjorde att de ofrivilligt gjorde det som Gud hade befallt dem att göra. De spreds alltså ut över jordens yta. Språkens syfte. Har du begrundat språkens syfte någon gång? Förmodligen inte, men här hittar vi det ursprungliga syftet och det kan vara oss till hjälp att känna till det. Språkens syfte är inte att vi människor ska förstå varandra bättre, utan att vi ska förstå varandra sämre. Detta är viktigt för språklärare att känna till. När man lär sig språk så kämpar man i uppförsbacke, om man inte får hjälp av Gud förstås. Börjar man studera språkhistoria ser man dessutom att alla språk var mycket mer grammatiskt avancerade förut och alltså svårare att lära sig. Språken blir simplare och simplare eftersom vi människor strävar efter att göra oss bättre förstådda. Men vi kämpar som sagt i motvind när vi gör detta. Efter Babels torn har kommunikation mellan människor varit ett stort problem för hela mänskligheten. Om jag vill kommunicera mina tankar till någon annan så måste jag klä tankarna i ord. Ord är som små behållare som överför tankar av olika komplexitet från en person till en annan. Problemet är ju att vi vet att mottagaren kanske uppfattar något helt annat än vad sändaren avsåg. Och det kan bero på många skilda orsaker som till exempel ouppmärksamhet, tidigare erfarenheter, fördomar med mera. Den viktigaste felkällan är att man har skilda uppfattningar om vissa nyckelords betydelse. Om nyckelorden i meningarna, som oftast är substantiv eller verb, har en annan betydelse för mottagaren än vad den har för sändaren, så kommer budskapet att bli förvrängt.
Frågan är bara hur stor förvrängningen blir. För att ta ett exempel från min lärartid i Sigtuna, skriver Roland, så lärde jag mig i efterhand att jag direkt kunde svara ja när jag av eleverna fick frågan, tror du på Gud? Orden tro och Gud hade nämligen helt olika betydelser för oss. För mig så innebar Gud en självexisterande, allestädes närvarande, allsmäktig, allvetande och evig person som jag inte kunde begränsa till en bild. Tro för mig var att lita på denna helt fantastiska person. Tro för eleverna betydde istället att tro på någons existens, medan Gud för dem var en äldre man med vitt skägg som gled omkring på ett moln. Om jag i detta läge svarade ja på elevernas fråga så betyder det för dem att jag trodde att denna skäggig gamling existerade någonstans bland molnen. Under sådana förutsättningar så var svaret ungefär som man hade sagt, man sa att man trodde på jultomten med sitt vita skägg. Detta gjorde att de inte kunde uppfatta mig som speciellt trovärdig. Därför lärde jag mig snart att jag först måste låta dem klart definiera vilken gud de talade om innan jag kunde besvara deras fråga. Och då kommer Roland in på ett ord som man tror han har uppfunnit själv här. Religiösiskan. Varför har vi gått igenom detta i detalj? Jo, därför att allt omkring evangeliets spridande påverkas av de hinder som språket utgör. Det största problemet för oss troende idag är att vi har blivit så uppfostrade i en språkvariant som vi kan kalla för religiösiska. När vi hör grundläggande begrepp i det nya testamentets undervisning omnämnas så har orden genom seklers religiositet fått en annan betydelse än vad de hade på Jesu tid. Det gäller centrala begrepp som predikan, synd, omvändelse, frälsning, Guds rike, församling, evangeliet, äldste, tillsynens män, är lika med biskopar, med flera. Som vi sagt tidigare så kan budskapet inte undgå att förvrängas om mottalaren tolkar de centrala orden annorlunda än sändaren ursprungligen avsåg. Detta är den viktigaste förklaringen till att det mesta som kristenheten gör är så förvånansvärt kraftlöst. Till problemet med den rena ordförståelsen måste också läggas det stora tidsavståndet. 2000 år gör en väldig skillnad när det gäller den kulturella förståelsen. Ingen känner till dessa kommunikationsproblem bättre än Gud, språkens skapare. Därför var han noggrann med tidpunkten då Messias skulle framträda inför Israels folk. Judarna tyckte att det dröjde och dröjde, men Gud är som vi tidigare påpekat inte jäktad. Han hade tid att vänta. Rätt tid. Jesu första offentliga predikan inleddes med proklamationen att tiden är fullbordad, Markus 1:15. Vad menar då Jesus med det? Jo, allra först var det en referens till Daniel kapitel 9, men det var också ett klargörande att den rätta tiden var inne. Paulus är inne på samma tankegångar när han skriver: när tiden var fullbordad sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen. Galaterbrevet 4:4. Messias kunde inte komma när som helst, utan det var viktigt att han kom vid rätt tid. Var det då rätt tid att judarna levde så nära Gud och gjorde som han sade? Nej, det var närmast tvärtom. De religiösa traditionerna
hade fört folket till ruinens brant, och det behövdes ett mäktigt uppvaknande genom omvändelsepredikanten Johannes döparen för att överhuvudtaget möjliggöra Messias framträdande. Nej, den rätta tiden hade att göra med att historien måste ha kommit fram till den punkt som den hade gjort. Dels var det viktigt att det fanns ett rike i världen som man kunde referera till så att människor skulle kunna begripa vad Guds kungarike egentligen innebär. Dels var det viktigt att evangeliet skulle spridas så lätt och fort som möjligt. Judarna på Jesu tid hade ett snävt nationalistiskt förväntat på den utlovade kungen, kommande kungen, Messias. De tänkte sig honom som en kung som skulle befria dem från romarna och göra deras land till en stormakt. De hade bortsett från de ord som Gud genom Jesaja hade sagt till dem om den kommande Messias. Eller till den kommande Messias. Det är för lite för dig, då du är min tjänare, att endast upprätta Jakobs stammar och föra tillbaka de bevarade av Israel. Jag ska sätta dig till ett ljus för hedna folken, för att du ska bli min frälsning, hebreiska Yeshua, Jesus, in till jordens yttersta gräns. Jesaja 49, 6. Jesus, Abrahams säd i singular, skulle vara en välsignelse för alla folk på jorden, inte bara judar och galileer. Därför måste även de som inte kunde hebreiska förstå budskapet och de centrala begreppen måste vara lätta att tolka på rätt sätt. Perserriket. Eftersom Guds kungarike inte är en religion utan ett styrelseskick i ett landområde så behövde Gud ett kungarike på jorden som hade så många komponenter som möjligt gemensamt med Guds kungarike för att tjäna som en användbar modell. Flera mäktiga kungariken uppstod som innehöll delar som pekade på konungariket. Det mäktiga perserriket mellan 550 och 330 före Kristus styrdes av konungarnas konung. När konungarnas kung i Persien utfärdade ett dekret eller en bestämmelse så var hans ord lag. Inte ens han själv kunde upphäva den. Och det ser vi i Bibeln när Koresh, parentes Darajeves, inte kunde ändra på sitt eget påbud som gjorde att Daniel hamnade i lejongropen. Som vi kan läsa om i Daniel 6, 12-15. Vi ser det också när Xerxes, Ahasveros, inte kunde återkalla sin förordning som tillät judarna att försvara sig och förgöra dem som angrep dem. Ester 3:12-14 och 8:7-11. Denna Persiens oryggliga lag ger oss en bild på hur pålitliga de ord är som den verkliga konungarnas konung, himlens herre, uttalar. Gud bryter aldrig sitt ord eller sina villkorslösa löften. Grekerna och hellenismen. Perserriket erövrades av grekerna under ledningen av den makedonska kungen Alexander den store. Alexander ville sammansmälta den grekiska och den persiska kulturen, något som brukar kallas hellenismen. Trots att han bara regerade i 13 år innan han dog år 323 före Kristus i Babylon vid 33 års ålder, så förändrade Alexanders insatser totalt främre Asiens framtid. Hans generaler delade upp det väldiga riket mellan sig och deras avkomlingar härskade i flera hundra år. Den sista hellenistiska härskaren var drottning Kleopatra i Egypten
som dog 30 före Kristus i Alexandria. Även om Alexanders efterföljares riken till slut gick under för romarna och parterna, så blev inflytandet från det grekiska språket och den grekiska kulturen allt starkare. Romarna tog över den grekiska kulturen och grekiskan dominerade i hela det östra medelhavsområdet. I den västra delen försökte romarna använda sitt eget språk, latin, så mycket som möjligt. Men många människor förstod också grekiska. Detta gjorde att när Jesus föddes så hade den antika världen ett världsspråk, grekiskan, som förstods i alla delar av romarriket. Detta var naturligtvis ingen slump, utan Gud hade bestämt att använda grekiskan till det nya förbundet, förbundets skrifter och till att sprida evangeliet om kungariket och kung Jesus. Därför var innehållet i grekiskans ord viktigt, eftersom det skulle förstås rätt för att få tag i budskapet. Guds kungarike är ju i grunden ett styrelseskick, och därför var det orden som hade med styrelse och förvaltning av avgörande betydelse. Det måste kunna förstås. Man måste veta vad det betydde. I den grekiska naturen var varje enskild stad väldigt viktig. Innan Alexander den stores far Filip enade Grekland år 338 f.Kr. hade Grekland varit uppdelat i många stadsstater. Dessa städer hade eget självstyre. De två dominerande var Aten och Sparta. Aten var demokratins födelsestad och den stad som alla under den hellenistiska tiden såg upp till för dess överlägsna kultur. Det grundläggande politiska organet i Aten, liksom i de andra stadsstaterna, var folkförsamlingen, eller på grekiska, ekklesia. Alla politiska beslut fattades av ekklesian. Atens folkförsamling, ekklesia, bestod av alla vuxna medborgare. Varje medborgare hade rätt att yttra sig vid ekklesians möten, och de hade rösträtt vid omröstningarna. Dessutom var Atens politiska system uppbyggt så att i stort sett varje atensk medborgare någon gång under sitt liv fick inneha en av de poster eller ämbeten som hade den verkställande makten mellan ekklesians sammanträden. Under Atens storhetstid på 400-talet före Kristus var stadens centrum i ett mindre imperium kallat det Deliska förbundet. De viktigaste ämbetsmännen knutna till detta imperium var uppsyningsmännen eller inspektörerna. På grekiska episkopoi, på singular episkopos. En episkopos hade uppsikt över grundandet av nya städer, gav råd åt förbundets medlemmar när det gällde deras styrelse och övervakade att medlemsstädernas regeringar fungerade i enlighet med Atens intressen. En episkopos kontrollerade också att tributer, alltså skatter, betalades och hade till uppgift att förhindra uppror. Slutligen då, romarriket. Det var dock först i och med romarrikets storhet som tiden var mogen för den utlovade kungen att födas. Detta dock inte förrän den romerska republiken hade blivit ett kejsardöme. Så när Augustus, den första romerske kejsaren, utfärdade sitt påbud att hela världen skulle skattskrivas, så var bollen i rullning. Det romerska kejsardömet var en lämplig grund för evangeliets förkunnelse om himmelriket, Guds kungarike. Romarriket hade en kung, kejsaren, som bestämde allt. Hans vilja gällde och hans påbud kallades evangelium, goda budskap. Romarriket var en statsstat,
Rom. Som hade växt till ett imperium som omfattade hela Medelhavsvärlden samt Väst- och Centraleuropa. Liksom de flesta städer i den hellenistiska världen hade staden Rom en folkförsamling som på grekiska kallades Ecclesia. Det var där lagarna officiellt stiftades, även om man aldrig röstade emot kejsarens vilja. Även i Roms Ecclesia var det bara medborgarna som fick delta i sammankomsterna. Därför var romers medborgarskap väldigt viktigt. Den som var romers medborgare hade många rättigheter och privilegier som icke-medborgare inte hade. Vi kan märka det på förskräckelserna. Förskräckelse på den förskräckelse domarna i Filippi visade när de fick reda på att Paulus och Silas, som de hade låtit piska offentligt, i verkligheten var romerska medborgare. Kan ni läsa om i Apostlagärningarna 16:37-38. Bodde man i själva Rom så hade man som medborgare och medlem av Ecclesian rätt till gratis dagligt bröd. Förutom Ecclesian fanns det i staden Rom en ännu mer betydelsefull församling. Den kallades för senaten, latin senex, äldste. Var man äldste medlem av senaten hade man, underställd kejsaren, stort inflytande över Roms styrelse. Romarriket var uppdelat i provinser ledda av en prokonsul, konsul eller ståthållare. Ståthållaren styrde provinsen i enlighet med kejsarens intentioner och var ansvarig för att göra det romerska inflytandet i provinsen så starkt som möjligt. Hela romarrikets maktställning byggde dock ytterst på den effektiva romerska armén som på augustus tid var uppdelad i 28 legioner på mellan 5000 och 6000 man. För att kunna förflytta dem anlades ett fantastiskt nätverk av vägar. De romerska kejsarna lät också grunda kolonier, militära bosättningar som hjälpte till att befästa den romerska makten i provinserna. Dessa kolonier var helt romerska i kultur och lagar och skilde sig därför från lokalbefolkningarnas förutsättningar och bosättningar. Kejsar Augustus skröt med att han hade skapat Pax Romanum, den romerska freden, och det var i stort sett sant. Så när Jesus föddes var scenen för hans framträdande väl förberett. Det fanns alla möjligheter för att evangeliet snabbt kunde spridas. Det fanns ett jättestort enat rike i fredstillstånd med utmärkta kommunikationer. Det fanns också ett världsspråk, grekiskan, som förstod sig hela riket. Dessutom fanns någon som vi inte har nämnt, nämligen en judisk befolkning överallt i riket. Det innebar att det fanns synagogor i nästan alla städer, alltså på den plats där man kunde inleda proklamation av evangeliet. Principen som Paulus följde, och förmodligen de andra apostlarna också, var att först gå till juden och sedan till greken, det vill säga icke-juden. Fantastisk, insiktsfull och intressant historieberättande av Roland som får oss att förstå den här tiden där Jesus uppträdde i. Nästa gång ska vi komma fram till när kung Jesus trädde fram och om Johannes döparen, vägröjaren. Nåd och frid.